Och då är vi framme vid den stora finalen på utmätningsärendet. Den tråkiga dagen för gäldenären och den kanske glada dagen för borgenären. Det vill säga Kronofogdemyndigheten ska utmäta egendomen som man har genom utredningen kommit fram till är utmätningsbar egendom och genom beslutet här beslutat om att också utmäta. Och då är det så här att Kronofogdemyndigheten som jag pratade om inledningsvis jobbar ju då som en statlig myndighet och befinner sig i en maktposition över oss enskilda rättssubjekt. Vilket gör att Kronofogdemyndigheten kan använda olika tvångsmedel. Det var därför jag pratade om att det här är en form av statens våldsmonopol. Inte våld nödvändigtvis i den bemärkelse vi tänker på, förhoppningsvis inte. Men de kan ju också ta hjälp av polis, till exempel om det blir en våldsam situation, absolut. Men vi tänker oss annars att tvånget i det här fallet är att man tvingar sig till egendom som man säljer. Så. Är det så att gäldenären inte medverkar till detta, ja då får man faktiskt använda sig av låssmed för att komma in i bostaden eller på företaget. Om det då är en juridisk person. Det vill man ju helst inte. Det här kan ju bli jättetråkigt senare. Sen är det då den så kallade exekutiva försäljningen. Det vill säga när den utmätta egendomen ska säljas. Det kallar vi för en exekutiv försäljning. Och det är Kronofogdemyndigheten som ansvarar för det här också enligt 8.1 UB. Åttonde kapitlet, första paragrafen, utsökningsbalk. Och utmätt egendom ska som huvudregel säljas på offentlig auktion, 9.1, 9 kapitlet, första paragrafen. Offentlig auktion är alltså en auktion där allmänheten bjuds in att bjuda på den här utmätta egendomen. Försäljning vid de här auktionerna får endast ske om det är sannolikt att det här är ett bra pris. Det vill säga att det inte är så att det är sannolikt att man kan få ett betydligt högre pris vid ett annat tillfälle. Det vill säga, alltså har man en offentlig auktion, då är huvudregeln att man ska sälja det vid den auktionen. Om det inte är så att det blev ett väldigt lågt pris och man misstänker att det var inte så många som var med och budade, det kanske är fler som är med och budar en annan gång. Så att det är liksom uppenbart att det här är ett för lågt pris. Ja, då ska man inte sälja. Annars så ska man sälja vid den här offentliga auktionen. Och nu är vi på 9.4, första stycket, att man då inte ska sälja det om det är sannolikt att det går att få ett avsevärt högre pris. Försäljning kan också ske så kallat under hand. Det är ju då, jag sa här att det är en huvudregel, oj, så gick det inte. Det är en huvudregel att utmätt egendom ska säljas på offentlig auktion. Alltså att det finns undantag. Här har vi ett sådant undantag. Underhandsförsäljning. Det betyder att man inte bjuder ut den på en öppen offentlig auktion där vem som helst bjuds in att buda. Utan man har kanske en potentiell köpare som man vet är villig att betala mycket pengar. Och då kan det i vissa fall vara okej att sälja det till den och inte gå via den offentliga auktionen. Och det här är om det är sannolikt att detta genererar en högre köpeskilling. Om man skippar den offentliga auktionen. Då kan man få sälja den så kallat underhand, alltså till någon enstaka utan att bjuda in allmänheten. Men huvudregeln är fortfarande att det är offentlig auktion som ska genomföras när man genomför den så kallade exekutiva försäljningen. Den här sidan, jag ska klicka på den nu så ska vi se, den ser ut så här just nu. Den kan ju se helt annorlunda ut när ni tittar på det här. Det här är Kronofogdens auktionstorg. Här kan ni gå in och titta på fastighet och bostadsrätter som säljs via sån här exekutiv försäljning. Fordon om man är intresserad av att köpa en bil eller lösöre. Här är det en gitarr, det kan ju också vara möbler, det kan vara vad som helst som är ett så kallat lösöre.
Gå gärna in här och kolla. Det kan ju vara lite spännande att se hur det går till. Här kan man också läsa mer om kronofogden, processer och sådär saker. Så det kan ju vara lite spännande om man vill. Länken funkar i mitt presentationsmaterial. Annars så söker ni på Kronofogdemyndigheten och sen så går in på det som heter Auktionstorget ifrån deras hemsida. Om länken slutar fungera. Det finns särskilda regler för den så kallade exekutiva försäljningen av fast egendom. Alltså, ja men då plockar jag fram den här igen. Nu blev det en ny sida. Fastigheter. Det som är en fastighet, det pratar jag om i min lektion om fast egendom. Fastighetsrätten. Där definierar jag, och där har vi en legal definition av begreppet fast egendom. Det som är fast egendom, en fastighet. Om man ska sälja det, om man ska utmäta det och sälja på en exekutiv försäljning så finns det massvis med specialregler. De är väldigt krabbiga och invecklade och jag kan inte alla dem. Sådär. Och därför tänker jag att då tänker inte jag kräva att ni kan dem heller. Men är man intresserad av det här, eller vill man liksom, eller läser man någon slags fördjupningskurs där man ska verkligen kunna de här sakerna, då rekommenderar jag 12:e kapitlet i utsökningsbalk, för det är där det finns. Och då finns det bra handböcker till detta också. Man kan köpa kurslitteratur för utsökningsrätt på universitet och högskola. Där kan man läsa mer om detta. Det kanske också finns någonting i kursböckerna även för gymnasieskolor. Men jag tänker inte gå in på i dagsläget, just nu i alla fall, de här lite krångligare reglerna. Utan jag låter det vara faktiskt, som lite överkurs just nu. Det är också så här då enligt 8.3, 8 kapitlet, 3 paragrafen, att försäljning ska ske utan dröjsmål. Man ska alltså inte avvakta för länge, utan borgenären vill ju ha in sina pengar. Så att man ska gå vidare så fort man kan. Det här är exekutiv försäljning, det vill säga att när man tar utmätningsbar egendom och säljer. Man kan också utmäta, det har jag nämnt vid något tillfälle tidigare, lön. Och då behöver man inte sälja den. Vi behöver inte ta pengar och sälja pengar mot nya pengar, såklart. Utan löneutmätning, det är helt enkelt att gäldenärens arbetsgivare åläggs att, alltså Kronofogdemyndigheten beslutar att arbetsgivaren ska betala lite grann då varje månad. Och då tar man utav gäldenärens lön den del som överstiger det så kallade förbehållsbeloppet. Och vad detta är, det framgår av reglerna kring detta nu som jag pratar om, finns i 7.3 och 7.5. Där finns det då mer information om hur man beräknar förbehållsbeloppet. Jag tänker inte ta det heller faktiskt, för att det också, kan också bli lite krångligt och invecklat och kanske anses vara lite överkurs. Ni ska känna till att man kan utmäta egendom eller utmäta lön. Och att det kan betyda att om jag är gäldenären så ska min arbetsgivare varje månad innan jag får lönen så tar min arbetsgivare en del av min lön och skickar den till Kronofogdemyndigheten som skickar vidare till borgenären. Det är en löneutmätning och det kan man göra, inte på hela lönen såklart. Förbehållsbeloppet handlar ju om att vi måste ju ha någonting att leva på också såklart. Så att man kan inte ta allt. Men om man tjänar mycket pengar så kan man ju ta mer än om man tjänar lite pengar, så kan man ju tänka sig. Ungefär. Mer om detta alltså i 7.3 och 7.5, och man kan också googla på de här beloppen, eller begreppen, förbehållsbeloppet, och man kan ju googla på mer info kring det här med exekutiv försäljning av fast egendom, om man nu skulle tycka att det var jättespännande. Ja, det här är, det var den sista delen av själva liksom utmätningsprocessen. Jag har en slide till där jag ska prata lite om processuella regler, alltså reglerna för hur det här hanteras i domstol och hos Kronofogdemyndigheten och så, men det tar jag snart.